Zombie apocalypse. Boom! Bonfire Party Selection Box från Hammargrens. Unboxing och givetvis användning av den. Maestro, vill du öppna den? Bara dra rakt över den var någonstans som helst. Vi ska bara öppna upp den. Av med plasten. Av med plasten innehållet. Den ska bara öppnas. Hade jag kunnat förbereda det klart? Hade det blivit mindre autentiskt? Ja, det hade det. Vad fan, ni vet ju det är. Ni vet att vi vill ha det fresh from the box. Så vad har vi i denna här? Vi har en Inferno, en Mystical, en Crackling Snow, en Joyous, det är alltså fontäner. Vi har en sån här snurrande B. Vi har en Vesuvius fontän. En fontän som heter Turbomania. En Autumn Forest. Här är en Hellfire, vet inte om det är fontän eller om det är någon sån enskottare. Här är en Brilliant Butterflies, skulle gissa det är en fontän. En till sån här skumberg, den heter Charming. Och sen 2 stycken rör här nere som är likadana. Som heter Crimson Candle, som är alltså romostljus. Så, let's go play. Vi rullar. Ja, och vi kör alltså alla 4 i rad. Joyous, vi börjar på Joyous. Okej. Kör vi Mystical. Mystical. Är du med hela dagen? Ja, ja. Inferno. Kör vi Inferno. Och Crackling Snow. Crackling Snow. Ja, fina. lägger vi nästa pausa. Vi rullar. Ja, då kör vi Crimson Candle. 2 stycken. Ja, kör in i taget. Kör vi nästa. Riggar vi nästa. Då börjar vi med Vesuvius. Gör vi vidare med Autumn Forest. Autumn Forest. Och vi fortsätter med Turbomania.
gör vi nästa. Då kör vi Hellfire. Och den andra hette Charming. Kör vi Charming. Kör vi det sista. Kör vi Airy Wheel. Nej, den vill inte snurra. Och vi avslutar med, den heter så mycket som Brilliant Butterflies. Let's go! Final. Vi kör... Ja, kör. Tjena, syns det okej? Nej, är med den. Ja, okej. Så, riktigt rolig pyrosats. Gillar man fontäner så är denna ultimental. Helt enkelt för att det är bara fontäner i hela. Det är bara fontäner. Och fontäner är ju jävligt snyggt. Är jävligt läcker med fontäner. Vissa är högt, vissa är lågt, vissa var rätt överraskade. Det var inte bara fontäner. Det var ju någon sån här kulrar som jag kallade det. Men rumorstyrus. Men jag vet inte. Jag tyckte det var helt okej. Vad tyckte du? Gillar du den? Glöm inte att skriva en kommentar. Givetvis så hoppas jag att du prenumererar och att du likar videon och bara sprider kärlek och ha det bäst. Hej!